love is my drug, it's my medicine. Stay with me, honey, stay with me, honey, stay with me. Love is my drug, it's my heroin. Stay with me, honey, stay with me, honey, stay with me. Jo, det är väl rätt bra, antar jag. Bra, det här är genialiskt. Ja, det känns bara som att det saknas en del scener. Men hela manuset är inte klart, fattar du väl? Och så den här mardrömscenen. Ja, vad är det med den? Tycker bara att den känns lite fånig. Ja, men kom igen, en vampyr som drömmer att han blir så gammal att han tappar sina tänder. Ja, och vad är det för roligt med det? Men vampyr utan tänder känns ju inte direkt farlig. Men du har inte fattat. Varför tror du den heter vampyrens mardröm? För att det är en mardröm. Exakt. Ja visst, jag tycker bara det känns lite krystat. Vadå krystat? Men kom igen, lite kritik måste du kunna ta om du ska hålla på med det här. Det är den bästa scenen i hela manuset. Det är helt avgörande. Ja men visst, glöm att jag sa något då. Jag trodde du var smart. Det var därför jag valde dig. Men jag hade tydligen fel. Patrik. Det är klart jag vill vara med och göra den coolaste vampyrfilmen någonsin. Kom nu. Så här tror jag. Jag tror inte Patrik vill ha någon. Men det ser du väl? Jag fattar inte. Varför tycker alla att Patrik är så jävla snygg? Han har karisma. Han ser ut som en nupp. Men kolla hans kläder. Och hans hår. Tycker du också att han är snygg? Han är okej. Okej? Han är ju bög. Vad är du orolig för? Nej, jag är inte orolig. Jag tänker bara... Hur kan en liten, sån liten person ta en sån stor plats? Fattar inte det. Liten? Vet du någonting om det? Vart ska du? Till kiosken. Men vänta, så följer jag med. Du kan ju ställa kvar där och spana in Patrik istället. Blir man sur nu? Skit i honom. Du, jag tänkte på en grej. Kan vi inte pressa Lilla för lite info? Om vadå? På dem, vad som händer här egentligen. Ja, men åh. Ja, men sluta vara så tråkig. Ja, men sluta du vara så nyfiken. Men vadå, vill inte du veta vilken vaselin som går åt? Kom. Du är allvarlig. Ja, ja, kom igen. Sötaste tjejen på Riverside. Mm. Men så är ju. Kanske är lite tempo i det lilla. Var är det brorsan då? Vet inte. Kanske en nyckel. Kanske. De hänger ihop hela tiden ju. Ja. Vad brukar de göra då? Undrar du? Var nyfiken. Man ser dem ihop hela tiden. Men vadå, som du är nyfiken, eller? Nej. Tänkte bara att du kanske visste något eftersom han är din bror. Vet du om han är tillsammans med någon då? Men kan inte du ta reda på det? Kan du göra själv? Nej. Okay. Jag gillar det. Men det är för coolt. Nej, det är det inte. Sluta vara sur. Titta på dig. Mm. Mans? Mm.
Jag ville bara be om ursäkt för sist. Jag tycker om när du hälsar på. Du är så bra. Vad gör du? Du är grym på datorer. Alla andra tycker bara jag är nördig. För du kan väl göra nästan vad som helst, eller? Du kan väl hacka dig in i andra datorer och sådär. Jag har bara gjort en gång. Jag behöver hjälpa. Jag behöver komma in i en dator. Det är skitviktigt, men jag kan inte lösa ordet. Vems dator är det? Patricks. Nej, det kan jag inte. Du, jag trodde du ville hjälpa mig. Chaos in the building where we stay.